Tjo och välkomna till Nyan TV. Idag ska vi faktiskt prata om någonting allvarligt liksom. Jag har en liten throwback på vad som hände för 3 veckor sedan. Det är lite, faktiskt lite hemskt faktiskt. Det är inget kul som hände. På Nyan TV så ska jag... Det ska inte bara vara vlogg här, jag tänkte Nyan TV. Så småningom så ska det komma in olika program i Nyan TV. Och en av de programmen heter Nyan News. Så jag satt bara här i mitt rum, tog med min kamera, skulle ut. Och så får Abbe, systerson, en snap på att det brinner i Ringsegård. Och vi beslöt oss för att åka efter. Och så här såg det ut alltså. Det var inget kul, men det är bara, hela huset brann ner, vilket är riktigt hemskt. Och för de som bodde där, jag är hemskt ledsen. Nu brinner det igen. Hör ni? Ganska kraftig brand, vänta alltså. Mycket brand! Mycket bränder idag, Abbe! Jajamän, brinner mycket. Ska vi följa efter den? Ska vi följa efter den? Alltså, det här är andra gången jag tar fire. Alltså det brinner så jävla mycket och som sagt, jag bor ju nära en stor väg. Nyan News är ute på sitt andra mitten här i den här säsongen. Det har varit 2 bränder, det har varit 4 bränder, jag har tagit 2 av dem. En jag har inte laddat upp, kanske laddat upp den, vi vet inte än. Om jag får ta upp drönaren. Abbe kör en lätt omkörning. Jag skulle ta upp drönaren men det gick inte, jag har inget batteri. Nej, är det ny så kör runt i Fajans också eller? Möjligt. Det är inte ny. Jävlar vad det brinner. Finns det ingen gata bredvid eller? Det är bra väder att släcka ner den liksom. Eller hur? Kom i snuten. Välkomna. Brinner mycket i Falkenberg nu för tiden. Det är för att det är så varmt här, tror jag. Nya natt jag. Fan vad det har brunnit nu alltså, det är bland annat skrivet. Jag kan inte bra lämna så här. Hallå? Filmar han drar bakan förbi den. Fattar du, han ska sätta rösen bara fast jag ska kunna sticka på den här i bråk och sånt där. Försök hitta en stig. In. Gå med tofflor. Jag tror vi hittat. Jag tror vi har hittat smultronställe för att skåda branden. Inte för att det är något roligt som har hänt, men jag menar, gillar man att filma. Kolla vilken krigare, med tofflor. Jävlar. Upp på rutschkanan. Upp på rutschkanan. Upp på rutschkanan. En hund. Jävlar. Så här ser vi. Där är huset. Brandbilarna. Hissas ner. Det är mycket bra arbete av brandmännen alltså. Jag har hållit på och släcka den här i en halvtimme nu. Wow, där rasade taket.
smart. För er som inte visste. De kommer inte kunna reparera huset. Det brinner ner alltså. Hej, vi drar då. En boll med. Ja, det var alltså det var sjukt, vet du. Jag hade inte ens tänkt vlogga idag, men jag tog upp kameran bara för att filma, för det var länge sedan jag filmade. Så stack jag hem till Abbe, han fixade lite kaffe till mig. Så fick han en Snapchat. Och Snapchaten sa att det var här. Och vi beslöt oss för att åka. Och här är med toffla skott. Med toffla. Så Naya News live. Det här är inga news där jag sitter och pratar. Alltså, Naya News kommer vara ett nytt program i Naya TV. Än så länge är det så jag som håller på med den. För det är ganska kul faktiskt att göra Naya News. Så det kommer vara vlogg. Naya News. Så vi har två program i en kanal just nu. Det är nice. Nej, det finns en stig. Ni kan köra ner i stigen. Så finns det en lekplats. Så kan ni stå på en kulle så ser ni allting. Ner till vänster finns stigen. Naya grabbar. Ha det. Najan! Sköna fans, tack! Vi ses! Peace! Så det var det. Det här hände för 3 veckor sedan ungefär. 4, 3... Det såg ut som att det var roligt, men alltså absolut, jag tyckte det var hemskt att ett hus brinner ner. Alltså det, jag kan bara tänka mig de som liksom blir av med alla sina ägodelar som de har kanske ägt hela sitt liv. Ja, jag vet inte varför det brinner så mycket i Falkenberg. Alltså, jag har 3 andra händelser, men jag väntar med dem. Ni kommer säkert få se dem, för jag tänkte att jag ska samla en samlingsfilm på alla bränder som händer i Falkenberg just nu. För det brinner och extremt mycket i Falkenberg. Jag vet inte om det är folk som går runt och tänder på byggnaden för att få försäkringspengar, eller om det är fimpar, eller om det är någon idiot som går och tänder på saker. I don't know, och polisen har inte heller någon aning om vad som sker. Men i alla fall, det var dagens video från Naya News. Och det kommer bli, som sagt, Naya TV. Alltså det ska byggas upp program i kanalen. Liksom vlogging, nyheter, idrott, mat och sånt. Men det kommer. Följ kanalen, ni trycker tumme upp, ni lägger en kommentar. Och ni kanske delar filmen också. Det betyder väldigt mycket och ha det bra, okej? Vi ses. Peace.